Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag har vi massor att göra. Vi ska fota, vi ska filma. Det är fint. Och jag har ju då fått ett par fantastiska nya stövlar från Horse Online i samarbete med Ego 7. Alltså så snygga. Dessa var ju, det var de här stövlarna som de flesta rekommenderade mig för att de har såna här olika nivåer på som man kan sätta sporrarna på. Och ni vet att jag, om ni följer mig på Instagram, så hade jag lite problem med liksom mina andra stövlar för att jag tyckte att sporrarna åkte upp. Och när de åkte upp så blev jag väl lite smått irriterad, ja, etc, etc. Så att jag har fått dessa fantastiska stövlarna. Så tusen tack, och det här är ju då i betalt samarbete med Horse Online. Jag har även ett par ridbyxor från samma. Jag vet inte ens om ni ser det, det gör ni säkert inte. Men också ett par från Ego 7, så snygga. Och tunna och så fina. Men nu ska jag ta och sätta igång. Elis som står och glor på mig där borta som att jag är knäpp. Så att vi kör igång nu. Hej. Hello. Så, vi är redo. Elise är påklädd och jag är redo att rida. Så det ska vi göra nu. Och ja, tänk att vi åker till ridklubben här i närheten. Oj, är det en festin här eller? Nej. Vi åker till ridklubben här i närheten så att vi kan galoppera ordentligt och filma lite. Ja, så... det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt förut, för att vi skulle åka iväg och rida, var det ni såg senast. Och sen så var det visst dressyrtävling där. Och det var ju dumt om jag inte kollade upp det innan i och för sig, men det är aldrig några evenemang där annars, men det var ju typiskt. Så vi fick vända och åka hem igen, och vi fick fota och sånt här hemma. Så det blev inte så mycket ridning. Så, det var lite synd. Så att nu i alla fall så tänkte jag att jag skulle ta och göra ordning lite i salekammaren. För det är lite smått oordning. Så jag tänkte att jag skulle organisera lite. Och torka av lite ytor och sånt där. Jag har precis släppt ut hästarna så de håller på att gå runt. Men det tänkte jag att jag skulle göra. Och så får jag tvätta lite och sånt imorgon kanske. För att hon blev liksom inte svettig och då kände jag att jag kan lika gärna vänta som blir svettig när jag ska rida. Så att så blev det. Och så här ser det liksom ut nu. Och ja, det är rätt så oordning. Så jag tänkte att jag skulle göra ordning lite här. Torka av ytorna lite. Vika om täckena. Och ja, helt enkelt göra det lite mer prydligt. Jag tänkte att jag skulle tagit och oljat min sadel, men jag tror att jag får göra det i veckan. Alternativt om jag hinner det imorgon, eftersom att jag nog vill rida imorgon. Och som sagt, det tar några dagar innan det liksom går att rida i den igen. Eller ja, det kanske tar typ 2-3 dagar eller någonting. Men ja, det får bli så. Men jag tänkte att vi kör igång i alla fall. Jag köpte... sådana här städservetter faktiskt. Tänkte att det skulle kunna varit lite smidigt att städat med. Och torka av ytorna. Får vi se hur de funkar. Thank you.
Så nu är jag äntligen färdig med sadelkammaren. Det är ganska fort faktiskt, måste jag säga. Jag har inte tvättat av golvet, vilket jag egentligen borde göra. Men det får bli en annan dag. Så nu tänkte jag skulle visa hur det ser ut. Till att börja med så har jag vikt ihop täckena på nytt. Det blev inte så stor skillnad, men ja. Sen har jag torkat av alla hyllor. Och ja, egentligen, det var ju mest den här hyllan som var väldigt rörig innan. Så den har jag gjort i ordning igen. Så att egentligen ser det väl ungefär likadant ut. Men det känns väldigt fräscht, för nu är det rent och härligt. Och ser mycket renare ut. Sen så tog jag bort täckena som hängde på den sadeln. Och gjorde rent listorna. Listerna heter det. Ser ni inte, men ja. Men jag har inte torkat golvet, vilket jag borde göra. Men det får bli en annan gång. Sen ser det ut så här med alla tränsen. Så ja, det blev superbra. Nu känns det bra igen, det känns fräscht. Jag ska faktiskt gå och hämta hjälmskyddet till min hjälm som jag har lämnat i transporten. Det gör vi. Kom här. God morgon. God morgon, Linda.